till vattnet. Och så ser de här lite. Jag köpte gula blommor för att de ser jag bättre. Eftersom man ser dåligt, va. De gula ser jag bra. De röda ser jag sämre. Men jag tycker det ser fint ut i alla fall. Ja, det gör det verkligen. Alltid något som så gommor. Jag får säga alltid något som så min skylt här på högen. Här är en gammal kärra som blev perfekt här till blommorna, så att det ser något sån här skapligt ut. Och sen har jag ju kärken där också. Kärken är... Ska jag berätta? Har du någon nyhet att berätta för mig, Ove? Ja, saken är den. Här i Bissan har jag bott ungefär 9 år sedan 2004. Inget vatten inne. Ingen toalett. Och varje morgon ungefär 3 timmar, nu skiter jag det här, jag har fått en lägenhet i Svanaholm och sedan ska jag skaffa en moped så jag kan åka hit upp varje dag och jobba och ge katten mat. Och saken är den, för en 14 dagar sedan den här blåsten tog taket här, rann vatten in och ja, men jag har ett skapligt humör, men då tänkte jag, måste jag slänga in handduken och ge upp det här? Och jag tror jag har inte legat någon jävel till last på något vis. Men det finns gränser vad en gubbe som snart är 75 år orkar klara av. Så jag ringde upp Säfflebostäder och ta mig 17. Jag sa, har ni något på Svanaholm 4-5 kilometer härifrån? Där ska vara minsta möjliga. Nu har jag nyckeln till lägenheten och den var helt perfekt. Mycket bättre än jag trodde. Så nu finns det helt nya möjligheter för mig att klara upp det här. Det är Oves nya lägenhet. Åh, jävlar, vad fina grejer. Oj, en massa skåp och grejer. Ja visst, man måste köpa det. Ja, det får vi se där. Var ska då sängen stå? Här, titta, toaletten här. Ja. Och vi får ta ett köksbord. Där ska vi stå här, ja. Eller hur? Ja. Hej då.
I den här bussen har jag bott 9 år. Men till slut nu så stod jag inte ut för att det regnade in. Den här fruktansvärda stormen tog presenningen där. Så att, och sen när jag har bott i Stockholm med en massa folk. Här var det ibland värre än att sitta i fängelse, för jag har faktiskt gjort det också. Och nu har jag fått en lägenhet på Svaneholm. Jag är inte beroende av en massa kompisar som jag har i lägenheten, men jag här blir jag för isolerat. Jag höll på faktiskt att bli tokig. Riktigt tokig. Lite tokig är jag ju jämt, men då höll jag på att slå över det här. Så att bussen ska stå kvar, den ska jag ha mina verktyg i. Här har jag cykel så jag åker upp och till katten min här varje dag. Han vaktar det här. Hej du! Hur är läget? Du, gamla gubbar blir slut när de börjar 6 på morgonen. Då får man ge upp för den här tiden när klockan är 2. Ja. Det är riktigt. Ja. Jag såg det i morse. Ja. Men jag hann inte filma då. Nej, jag har... Det går bra i lägenheten. Jag har rensat upp det fint som fan där uppe. Ja, roligt. Du, jag har fått ny kallelse den. Rädd om man möter någon hund och hoppar han eller... Det han får inte springa bort för mig. Ja. Nej, jag måste hem och äta. Det är inget på morgonen. Utan... Så... God middag!